Här är ett flygplan som inom visst intervall följer en parabel. Då kan man fråga sig direkt varför man petar med att det är ett visst intervall? det lär inte fortsätta i all så här. När vi pratar om kurvor så menar vi ofta inom visst intervall. Så här är x och det här är y. Det här var ett litet flygplan. Jag kan rita ett snyggt litet flygplan så här. Och det givna uppgiften var att den här funktionen är y lika med 0,001x2 Meter. Då ska man fråga sig var de fått det här ifrån. Jo till exempel om du gör en liten film av det här. Gjorde ihopslag du kan anpassa efter några punkter här och säga att det är ungefär en parabel inom visst intervall. Så i verkligheten kanske du bara hade några mätpunkter här och så ser du att du försöker få en parabel att gå igenom dem. Och så anpassar du och ser att den parabeln har det här uttrycket. Men nu var det givet i uppgiften. Frågan var om det är givet också att den konstant hastighet uppåt med 10 meter per sekund just nu. Så hastigheten uppåt är just i det här ögonblicket 10 meter per sekund. Så frågan är vad är beloppen på V och A när den har nått en höjd av 100 meter? Man kan ju skriva tydliga antagandet här att VY är lika med 10 meter per sekund. och Det är viktigt att, då att det är konstant uppåt. När man börjar en sån uppgift så kan man, särskilt när man håller på att öva, säga att de storheter i två dimensioner som kan förekomma i VX, VY, AX och AY det skulle kunna förekomma 3D-derivater också. Det finns något som på engelska kallas jerk, 3D-derivatan. S, 1, 2, 3. Men det förekommer nästan aldrig här. Så Vi kan ganska säkert på att de här storheterna är intressanta. Vi har tydligen redan Vy. Vad är accelerationen i Y-led? Eftersom det står konstant här så accelerationen i Y-led lika med noll. Nu ska vi betrakta det här som endimensionell rörelse. Det är därför Hibbler använder bokstaven S. Därför att nu kan vi använda det i bägge riktningar. Vi har en endimensionell rörelse åt X och en endimensionell rörelse åt Y. Så i synnerhet är Y är lika med VY gånger T. Så jämför det här med formen S lika med VT. För konstant hastighet, så bara gånger antalet meter per sekund med hur många sekunder det är så får du hur många meter det blir. Det ska inte vara så svårt. Vill du koppla det till våra formler så kan du alltid skriva upp att Ds är lika med VDT för att v är lika med dt och det ger det här. Så integrerar båda bägge sidorna, då får du s här och om v är konstant får du flytta ut det och integrera bara dt, så det här blir v gånger t. Så där var snabbt bevisa den här formeln, men det visste du redan. Och som alltid är det bra att ta en snabb titt i fysisk Handbook och se att det finns för konstant acceleration. Så då behöver man inte hålla på att skriva upp, men det är ju bara för konstant acceleration. Så tiden det tar att ta och gå upp visst mycket meter är alltså det här. Och vid 100 meter för 10 meter per sekund så blir det ju 10 sekunder. Och vi gör enhetsanalys och ser att det stämmer. Så den här frågan kan nu översättas parametriserat till vad är beloppen på hastigheten och accelerationen vid 10 sekunder? Och Nu kommer steget som många tycker det är lite lurigt. Vy är ju lika med tidsderivatan av y som vi också kallar y-prick med Newtons notation. Prick betyder alltid DDT. Och nu vet vi att y beskrivs av den här banan som ett fint ord kallas trajektoriet. Trajektoriet, på engelska trajectory, är banan. Så vi kan ju bara derivera den banan. y var ju lika med 0001 x kvadrat. Men hur utför vi en derivatbas på tiden av x kvadrat? Om Vi tänker att tiden på x som en funktion av tiden. här. Så x kvadrat är en sammansatt funktion av tiden. Så då använder vi kedjeregeln. Derivatan av det här med avseende på x är ju 0,001 gånger 2x. Så derivatan av x kvadrat är 2x. Men Nu får vi en inre derivata som är x prick. Så det här med det här var egentligen bara att derivatan av en funktion med avseende på tiden kan man så att säga förlänga med dx. Och det här är regeln för derivata. Så det först gjorde var det här, det var den här biten. Och det jag sen gjorde var det här och det var det här inre derivatan. På en tenta behöver man inte alls redovisa så här mycket som jag gjorde här utan det här var en parentes. Det här är analys. Eller på Newtons tid kallar de det kalk på svenska integral-differentialkalkyl, som alltså idag är en del av analys. Vad är det här x-prick då? Jo xprick är ju hastigheten i x-led. Och vy var ju känd den var ju konstant 10 meter per sekund. Vi kan läsa ut vx så vx är lika med 10 meter per sekund. Delat på 0,001 gånger 2x. Nu kan vi lite orolig för enheterna här. Vad är det här för enhet? Ja, den här 0,01 måste ha en egen enhet annars kan inte den här ekvationen stämma. För det här är meter kvadrat och det här är meter. Så det här måste implicit ha enheten 1 genom meter. Så vi säger att 0,01 per meter gånger meter är dimensionslöst. Det var en parentes. Så för att få ut det här värdet, vad är x vid 10 sekunder? Jo, det kan du få ut från den här. Så om du vet att det är 100 meter högt så får du ut vad x är vid 100 meter högt. Så nu stoppar du in det där och så får du det här svaret. Och Då kan du räkna ut att v-beloppet enligt Petargers sats är det här. Så då, låt låter det göra själv, lösningen står i boken. Det sista steget jag tänkte diskutera var Ax. Jo, Ay var ju lika med 0. men det är definierat som DVDT och nu i y-led som vi också kallar vy-prick. Men vy var ju det här. Så vad är DDT av det här uttrycket? Jo, det är 0,001 gånger 2 x, x prick man får flytta ut det här framför derivatan, en konstant. Så det enda vi måste oroa oss för är Vad är DDT av produkten XX prick. Vi får DDT XX prick. För produktregeln, så första derivatan av det där. Den första biten gånger det där. Och sen får vi derivatan av andra biten som blir X. Dubbelprick. Det här är x-prick i kvadrat men x-prick var ju bara vx. Så det här är vx i kvadrat. Medan det här är ju accelerationen i x-led. Så gå igenom det här själv. Stoppa tillbaka den här konstanten. Eftersom du har löst ut x vid den här tiden 10 sekunder och du vet vad vänsterledet är, det är 0. Då kan du räkna ut nu vad ax är algebraiskt. och Från det har du då att beloppet av a enligt betalad sats är ax kvadrat plus ay kvadrat. Och Då har vi allt vi behövde. Så gå igenom den här uppgiften i lugn och ro själv och kör du fast och titta i boken.